Allt är ju inte guld som glimmar, för det kan även finnas silver och pärlor i gömmorna. Så är det, men bara för att något är vackert så behöver det ju inte vara värdefullt. Det kan ju betyda någonting emotionellt förstås. Men absolut. Vi är jätteglada att du är tillbaka, Li Lundberg, värderingsexpert. Tack. Sist du var här så grottade vi ner oss i guld. Ja. Vi hann prata lite grann om silver, men vi kände att nej, vi är inte klara med det. Nej. Hur ska man tänka när man ska värdera sitt silver? Ja, för det första så måste man ju ta reda på om det verkligen är silver. Eller om det är någonting som efterliknar silver. Mm. Jag har ju tagit med mig både smycken, som vi pratade lite grann om förra gången. Mm. Och när man jobbar med smycken och lika så med brukssilver, så finns det ju också det som är pläterat. Eller, ja, man kan säga dublé brukar man säga när det är guld. Men det är det som är dublé även på smycken. Mm. Men du ser med tränat öga direkt sånt, eller måste du testa det fram på något sätt? Oftast kan jag se, men det är inte alltid så enkelt. Som ni ser här så finns det ju olika färger på silvret. Och en del är lite oxiderat och en del är väldigt blankt. Så att om jag frågar er här bara så här, är det något av det här då som inte skulle kunna vara silver? Mm. Är det något verkar här som är? Ja. Det här ser ut att vara någon annan metall, tycker jag. Ja. Ja, jag håller med. Jag har ingen egen teori. Någon annan? Eller är det bara den? Och den där ser ut att vara too much. Ja, precis. Så att det här... Nej, den är förstås sättare. Ja. Men det är helt riktigt. Var det så? Ja, Anders. Här har då pläteringen börjat försvinna, så här kommer lite grann av koppan fram. Mm. Här kommer precis samma sak att ske, för att det här är också bara, kan man säga, doppat i silver eller som en plätering över. Men i övrigt så är det silver. Så det är egentligen bara för att vara tydlig, det är de här två? En, två, tre. De här tre? Ja, ja, just det. Okay. Precis. Så ja, det är ju svårt ändå att se. Med det är svårt att se. Och är man osäker, då använder vi syra, en probesyra. Och till det har vi också en liten sten som man gnuggar av lite silver på. Mm. Och sen så talar syran då om det ligger kvar, så är det silver, och försvinner det så är det inte silver. Skadar man inte silvret med att hälla på sånt? Det är väldigt, väldigt lite. Okay. Ja. Mm. Oftast är ju allt silver stämplat, och det underlättar ju ganska mycket i mitt jobb. Och när man tittar på stämplarna så ska man se om de verkar vara så riktiga stämplar, inte bara något som är sådär förbifarten. Men även de här sakerna som vi kom fram till inte är silver, de är ju stämplade. Aha. Ja, så att man får inte lura sig bara av stämplar. Det kan bli kruxigt. Det kan bli och då är det inte made in China, utan det är något som ser ut som en silverstämpel. Alltså det står 925. Silver finns ju i olika, kan säga, tusendelar, så att rent silver är ju då 1000 eller 999,9. Förekommer mest i tacker. Mm. Och sen så har du brukssilver som brukar ligga på 830 delar. Alltså tusendelar då. Och sen så har vi sterlingsilver som ligger på 925 tusendelar. Okay. Och de mesta smyckena idag ligger mellan 830 och 925. Mm. Medan den här typen av silver, alltså brukssilver, ligger mer på 830. Men kan ibland gå ner mot 800 tusendelar. Mm. Är det samma teknik för att... Testa, ja. Det. Och när man testar till exempel bestick eller bruksföremål, så försöker man testa där det rör vid till exempel bordet, så att det är lättast att ta bak eller den delen, eller det man har i munnen. Okej. Okay. Det slits ju mest där. Ja, jag förstår. Sen är det så att när man pratar om silver så tänker man att det ska vara äkta silver och så vidare. Men det förekommer väldigt mycket nysilver. Och skillnaden emellan där är att idag, eller från 80-talet, så har vi inte nickel i silver. Men det har man i nysilver. Okay. Mm. Så är man lite nickelallergisk, då ska man passa sig lite grann för nysilver. Och det skiljer sig värderingsmässigt förstås en hel del mellan nysilver och... Ja, det fanns ju en tid när nysilver var populärt. Mm. För det var helt nytt. Början på förra seklet. Då var det ju rika människor som skaffade det. Idag är det inte så populärt. Nej. Kostar fortfarande mycket nytt. Här har vi nysilver, här har vi nysilver. Ligger på 10 kronor delen på auktion kanske. Mm. Medan silver har ett helt annat värde. Just det. Om man pratar om den här fantastiska tekannan till exempel, så är den väldigt billig idag. Man tänker på allt arbete som är nedlagt, så ligger det ungefär på silvervärde, ungefär mellan 7 och 8 kronor grammet. Mm. Och det
är mycket billigt. Ja. Mm. Och vad innebär det för en sån där kanna? Vad skulle den kosta? Här är ju tung. Jag vet inte om ni har känt på den. Nej. Nej. Men... den där väger ju närmare ett kilo. Okej. Mm. Mm. Så att det blir mycket silver i. Men det är, å andra sidan, det är fantastiskt vackert. Och jag önskar ju att man verkligen vill ha det här på... Man använder det man har. Att man använder det, precis. En stor trend de senaste åren i modvärlden, både bland killar och tjejer, det är ju pärlor. Ja. Och pärlor har ju varit med länge. Ja. Hur ska man tänka där då? Ja, för det första så får man väl tänka lite grann på vad det är för typ av pärla man vill ha. Mm. Det finns ju imitationspärlor. Det finns inget naturligt i det, förutom då kanske lite fiskfjäll eller malt snäckskal eller någonting sånt för att få fram glimret. Sen finns det ju odlade pärlor. Mm. Och där har vi både söt- och saltvatten. Och sen har vi naturliga pärlor eller orientaliska pärlor. Och de är inte vanliga idag. Och jag har inte med mig några orientaliska. Är de dyrare än andra? De är dyrare. Och det är ingenting som finns direkt att köpa idag. Det är klart att det går att köpa. Men ofta så får du göra det på auktion. Mm. Vad är de stora skillnaderna då, i liksom utseende? Och ja, om vi börjar lite grann. Det finns ju olika kriterier man tittar på när man ska köpa pärlor eller sälja pärlor eller värdera pärlor. Mm. Så är det ju så att, som ni ser här, storleken har ju lite betydelse. Ju mindre pärla, lite billigare. Och ju större pärla, desto dyrare. Mm. Men om vi tittar på de här pärlorna här, är det odlade pärlor? Alla de är odlade pärlor, utom en som är imitation. Okej. Okay. Och då ska vi gissa vilken det är då? Ja, ni kan gissa. Men det är ju omöjligt. Det är den största. Inte exakt största. Ut. Nej. Nej. Näst största. Ja. Och då kan jag tänka så här, hur vet jag om det är en naturlig pärla eller en odlad pärla eller om det är en syntetisk pärla, alltså en imitationspärla. Det kan man göra. Är det så? Ja, det kan man göra. Men det är inte alltid man sitter framför en kund och gnuggar pärlan mot tanden. Men när jag började i branschen, då var det så man testade pärlor. Okay. Men vad känner man efter då? Man biter för hårt så går den sönder? Nej, du ska inte bita. Nej. Du ska gnugga lite så ska det kännas som tunt sandpapper. Mm-hmm. Oh, väldigt fint tunt sandpapper. Ja, och den nya tekniken då, gör man då? Jo, då kan man göra så att här har vi imitationspärlor. Mm. Så gnider man dem mot varann så blir de väldigt glatta. Mm-hmm. Så ni kan känna där. Känn du är sugen på det här. Mm. Ja, fast jag vill ha äkta pärlor. Ja, vi kan ta... Ja. Vi kan ta... Så då är de väldigt glatta, då kan man, det kan man avgöra. Och tar man de här mot varann och gnider så känner man att det finns en viss skillnad, att det blir lite strävare. Det är lite strävhet, ja. Precis. Emot. Nu provar de här också. Ja, de kan... Så gnugga mot varann. Ja. Men det är lite av en djungel, alltså. Man kanske behöver man kan behöva hjälp. Och behöver man hjälp så kan man ju komma till oss då, använd pannpanker eller till auktionsföretag. Och där sitter ju personer som är väldigt duktiga. Mm. Är det så här att andrahandspärlor, kan man göra en bra affär då? Oh ja, skulle jag vilja säga. Pärlor är fortfarande otroligt billigt. Om man tänker på, alltså det här är ju naturens under. Jaha, och att varje pärla som plockas fram, framförallt när det gäller saltvattenspärlan. Mm. Det här är sötvattenspärlor. Mm. De här kan man odla upp till 40 stycken cirka per gång. Mm. Och som ni märker så är de inte alltid så runda i formen. Det blir lite... Alltså, fantastiskt, måste jag säga, med de här pärlorna. Tack snälla. Jätteroligt. Tack själv. Välkommen tillbaka. Visst.